Det drar ihop sig för semifinal och final. I tre delar kommer ni få följa med under semifinalresan och finalresan. Och det här är tillsammans med bibolaget som kommer köra oss till de olika matcherna. Häng med! Och första stoppet är Nobelhallen, Karlskoga, för semifinal 4. 2-1 i matchen står det, och så här har det sett ut i de tidigare matcherna. Oj, John Thomas, till Keller, skott fyller på, Wessel, i mål! Tillbaka till Billings. Billings, Kopecka, i mål! Igen Kopecka! Rätt in i rätt vinkel dessutom, inte för långt utanför täckningspunkten, skjuter det mellan benen. Hur snyggt på Westlund där, som helst. Ben fram till Greg Scott. Inåkande där och tar Wessel i mål! Tyler Wessel avgör! Brynäs vinner! Brynäs har 1-0 i matchen! Här match 2. I semifinalserien mellan Brynäs och Karlskoga. Nu är vi på väg. Sträckt ut. Karlskoga hinner bara byta. Det var en fräscha ben och huvud in. Rudin i mål! Anton Rudin! 1-0! Wessel. Keller till Kopecka och i mål! Jack Kopecka gör 2-0! Fischbeck där och så Platos inbrytning. Här nu Jakob Pekka. Ja, mål! Rudin får ut pucken och får den till Indrašić. Indrašić utanför, men det blir en sarretur och då är Indrašić där och gör 4-1. Fernström, det är slut. Brynäs vinner med 4-1. Då kör vi då. Semifinal 3, Vikarlskoga, Brynäs. Det står 2-0 i matcher till Brynäs i vita tröjor. Tyler Keller försöker bryta in där också, få till ett avslut. Pucken ut för Kopecka som gör 1-0 Brynäs. Gräva ut den där till skottläge för Kinnman som sätter 2-2. Och för Albin Eriksson som avgör det här. 3-2 Karlskoga. Ja, men sådär då. Då har vi tagit oss till Nobelhallen för den fjärde semifinalen. 2 timmar kvar till nedsläpp. Dörrarna är öppnats. Nu kör vi. Linus, seger i semifinal 4. Vad säger du om matchen? Matchen lite upp och ner. Första okej, okay. Andra lite mindre bra. Tredje tycker jag vi är jättebra. Och spela kontrollerat, de blir frustrerade och tar dumma utvisningar och vi gör mål på lägena. Och två ganska tunga mål emot i slutet av första och i början av andra. Men det känns ändå som att ni repar mod och behåller lugnet. Ja, det är sånt som händer där i första, att den slinker in 1-1, sen får de tidigt. Men viktigt 2-2 mål att få det fort där och fortsätta få energi från det. Och sen tycker jag vi gasar därifrån. Fregen är tillbaka efter avstängningen. Hur känns det för egen del?
Nej, jättekul. Det tog nog byte innan matchblås var där, men jättekul att ute. Vi har ett grymt gäng och alla välkomna och jättebra igen, så att det är kul att vara med. Såg spelsugen ut 1-1 idag. Vad säger du om målet? Nej, bra spel med jakten. Landar mitt på blad och tombus, så det är väl ett av de enklaste jag kanske har gjort. Kul att vara med och bidra. Vad tycker du skiljer den här matchen från den tidigare bortamatchen i fredags? Vad gör det som att vi vinner idag? Jag tycker vi tar lite bättre beslut idag. Jag tycker vi kontrollerar pucken med spel. Vi får lite längre anfall på dem och det lönar sig i slut. Vi är starka i tredje. Och det är koka här inne. Vad säger du om bortafölje vi har med oss de här två matcherna? Nej, jättehäftigt att de kommer. Förra matchen var det både från Stockholm och Göteborg, om jag fattar rätt. Jag vet inte riktigt nu, men det är alltid kul att det är så mycket. Det känns nästan som en hemmamatch. Och på tisdag kan vi sätta in matchbollen. Vad har du förväntningar på den här matchen? Nej, det kommer vara tajt, det kommer smälla, det kommer vara roligt där ute, så att vi måste vara 60 minuter bra. Sådär då har segeryran lagt sig lite. Fredag förmiddag. Laget är samlat igen efter att ha haft två träningslediga dagar från den gemensamma träningen. Så vi ska kika hur det ser ut idag. Ja, nej, men det ska bli kul såklart. Nu blir det bra med träning, vila upp sig lite. Sen får vi se vilka vi får. Sen är det bara gasa. Och det var ju ett rejält trycka senast och biljettförsäljningen nu tickar ju på ordentligt. Det är slutsålt till den andra matchen och nästan till slutsålt till den första. Ja. Hur är det att spela när det är ett rejält tryck här inne? Ja, men det är fantastiskt. Tycker de bär fram oss där i overtime efter 10 minuter när vi har inte haft så bra. De har börjat bättre än oss. Sen får vi med oss publiken. Det var riktigt, det är härligt när de kommer upp så. Tack så mycket och lycka till framöver här nu. Tack så mycket.